retorikern, reformatören och rikshushållaren. Och det tycker jag sammanfattar rätt väl hans personlighet. Och det är klart att han, men framförallt så han var finansminister i 21 år, han var statsråd i 31 år, det är svenskt rekord. Och det är klart han var med och formade det svenska välfärdssamhället. Han har kanske spelat en större roll där än någon annan. Erik Åsbrink var Sveriges finansminister på slutet av 1990-talet och har sedan haft flera tunga uppdrag inom näringslivet. Nu är han högaktuell med biografin om sin företrädare Gunnar Sträng. Alltså en finansminister som skrivit om en annan finansminister. Det här är nog vanligast i Storbritannien att man skriver biografier över stora företrädare. Ofta har det byggt på en stark identifikation. Är det vad du känner med Gunnar Sträng? Ja, så det är klart att det spelar roll. Dels att jag också varit finansminister. Jag har jobbat under Gunnar Sträng när jag var mycket yngre. Och det är klart att det var ett viktigt motiv för mig att skriva den här boken. Sen är det klart att han var en förgrundsgestalt och har spelat en väldigt viktig roll under lång tid i Sverige och varit med om att bygga den moderna välfärdsstaten. Och så det fanns flera motiv för att jag skulle skriva den här boken. Ja, när var du själv finansminister och vad har du gjort sen? Ja, det är ungefär 20 år sedan. Under den tiden har jag framförallt haft en massa styrelseuppdrag. Jag har varit ute och pratat, jag har skrivit en del. Men det här är min första bok som jag har kommit med nu. Du driver ju för närvarande och sedan rätt länge frågan om en ny skattereform. Du var ju med och gjorde den stora skattereformen kring 1990. Vi ska återkomma till det lite längre fram. För nu har du ju skrivit en bok och då undrar jag, vad tycker du att Sträng har att säga dagens generation? Han är väl inte enbart en historisk gestalt utan det finns ett budskap framåt också. Alltså det är alltid svårt att placera in historiska personer i nutiden. Hur skulle Sträng ha agerat idag? Ja, han hade naturligtvis varit ganska främmande för mycket som har hänt under den tiden. Men om man tänker sig att han hade vuxit upp i dagens samhälle, då hade han naturligtvis haft andra värderingar och andra synsätt än vad han hade. Så det är svårt att göra den där såna omplaceringar i historien. Men jag är övertygad om att han hade varit väldigt intresserad av samhällsutvecklingen. Han hade ju ledarstil som kanske inte helt hade gått hem i dagens Sverige. Han uppfattas ju redan då som ofta bufflig och auktoritär. Om man kan hitta någon som liknar honom i det moderna Sverige är det ju en person som du har mycket erfarenhet av. I alla fall min jämförelse, det är Göran Persson. Vad säger du om det? Ja, jag ska vara lite försiktig med att göra såna där jämförelser, men alltså bufflighet, det är ju inte något tidsbundet, det har väl funnits i alla tider, så att det vet jag inte om det var något speciellt för Gunnar Strängs tid. Däremot, han var ju ingen förkämpe för jämställdhet, han var ju ofta motsträvig när Tage Erlander ville ta in kvinnor i regeringen. Han och det märktes framförallt när han blev äldre, hans värderingar var inte riktigt i takt med tiden. Nej, du är ju uppvuxen med Gunnar Sträng på ett helt annat sätt än vad vi nyss nämnde. Det var ju att din pappa Per Åsbrink var riksbankschef under en lång period, också parallellt med Sträng. Vad har det betytt för dig? Ja, det betydde en del. Jag fick ju mig till livs hemma en del synpunkter på Gunnar Sträng. Det var en blandning av beundran och kritik. De umgicks ju inte privat, men de hade ju mycket med varandra att göra i tjänsten så att säga och reste ibland i olika internationella konferenser. Men Sträng var aldrig hemma hos oss under min uppväxt. Däremot sent 80-tal när jag var statssekreterare på Finansdepartementet, då bjöd jag hem både min pappa och Gunnar Sträng på middag. Och ja, det var ett intressant samtal och bland annat frågade jag dem hur de... vilka perioder som de tyckte var mest framgångsrika i svensk ekonomisk politik. Min pappa var riksbankschef 1955-73 och tyckte att det var en utmärkt period. Sträng var finansminister tre år till, 1955-76, och tyckte att den perioden var den bästa. Sen kan man ha synpunkter på detta. Jag har synpunkter på det i boken och inte minst den här perioden 73-76. Din pappa fick ju nära nog sparken av Gunnar Sträng, en kritisk period alldeles i början av den här tiden du beskriver. Upplevde du det som barn också? Det har jag ganska vaga minnesbilder av, då var jag inte så gammal. Men det var ju den så kallade räntekuppen 1957, då var jag 10 år.
där Riksbanken då höjde diskontot utan att samråda med regeringen. Så det var kutym att man skulle göra det, och det blev en våldsam reaktion både från Gunnar Sträng och Tage Erlander. Och där min pappa blev utskälld av Gunnar Sträng, som använde ord som jag inte ska återge här i TV. Men det slutade ändå med att han fick sitta kvar, och den som fick sparken var ordförande i Riksbanksfullmäktige, Per Eckerberg. Vad tycker du om hur relationen har utvecklats mellan Riksbank och regering? Det är ju annorlunda idag. Idag skulle inte finansministern skälla ut Riksbankschefen för en räntehöjning. Nej, det är, alltså Riksbanken har ju för sig under lång tid eftersträvat så stor självständighet som möjligt. Men formellt fick man ju inte det förrän på 90-talet. Och det var själv med det lagstiftade som att Riksbanken skulle vara oberoende, så att de får inte ta emot instruktioner och regeringen får inte ge instruktioner. Så nu har man även ett formellt oberoende, och så var det inte riktigt förr i tiden. Och det är bättre, tycker du? I huvudsak så tror jag att det är bra, den ordning vi har. Jag vet att det finns de som har synpunkter, men jag tror ändå att det har fungerat bra i huvudsak. Under min uppväxt, liksom även min egen, så var Sträng den evige finansministern. Man hade ju inte i medveten tid upplevt någon annan ända fram till studenttiden. Han satt oavbrutet, som du nämnde, i mer än 20 år. Vad tycker du var det viktigaste som han åstadkom? Ja, det viktigaste var att han var med och byggde den svenska välfärdsstaten. Och det var ju en period, under i varje fall lång tid, hade vi en hög tillväxt i Sverige. Vi hade råd med reformer, och dessutom höjde han ju skatterna. Alltså, de statliga utgifterna ökade ju snabbt från år till år, och det blev möjligt genom att han samtidigt höjde skattetrycket. Det var ganska lågt när han tillträdde. När han avgick 1976 så var det högst i Europa. Och det, även om då bilden av Sträng är att han var väldigt sträng och restriktiv, så faktum är ju att då ökade de offentliga utgifterna snabbare än vad de hade gjort innan och snabbare än vad de gör nu. Alltså, det är inte möjligt att genomföra en så omfattande reformverksamhet som det var under hans tid. Men dagens Sverige är ganska stor utsträckning präglat av Gunnar Sträng, är det det du säger? Det är det, men det har naturligtvis hänt mycket sen den. Alltså, en rad fenomen. Internationaliseringen har ju tilltagit. Massmedias bevakning är mycket intensivare nu än vad det var då, för att inte tala om sociala medier. Ja, vi pratade om jämställdhet förut. Det är klart att det har ju hänt stora saker där sen Gunnar Strängs tid. Så att samhället har ändå förändrats ganska mycket. Men vad jag vill lägga till är att välfärdsstaten, eller välfärdssamhället, naggas i kanten. Ja, och det oroar mig, och det oroar många andra också, att vi har svårt att riktigt upprätthålla standarden i de sociala välfärdssystemen. Och det ser jag som ett bekymmer. Jag beklagar den utvecklingen och tycker att man ska göra någonting åt den. Men om man ser på andra europeiska länder, så var det ju också en utveckling under de här åren då man byggde ut den offentliga sektorn, där man byggde upp välfärd. Hur unikt tycker du att Sverige var i det här sammanhanget? Det är ju sant att det skedde i andra länder också, mer eller mindre. Jag skulle ändå säga att utvecklingen i Sverige gick kanske snabbare och längre än vad den gjorde i många andra länder. Och det avspeglas ju att vårt skatteuttag ökade från en ganska låg nivå till en ganska hög nivå. Så att vi hade en snabbare utveckling i många andra länder. Och även idag så är ju Sverige, även om det som sagt har naggats i kanten, vårt välfärdssystem är mer utvecklat än de flesta andra länder i Europa. Man kan möjligen tala om den nordiska modellen, men går till andra länder så är det inte lika avancerat. Men gick det för långt? Alltså, var det mer än vad ekonomin egentligen klarar? Strängs företrädare som finansminister, både Ernst Wigforss och Per Edvin Sköld, om man läser om det, de var ju personer som ville mycket, men de tyckte att ekonomin satte spärr för att gå så snabbt och långt när det gällde just sociala reformer. Ja, de var ju tidigare, och det är klart att förutsättningarna var ju lite annorlunda. Ernst Wigforss var finansminister under 30-talet, under andra världskriget och några år efter det. Alltså rekordåren som jag skriver om i boken, de kom ju på 50- och 60-talen. Och då var Sträng finansminister och det fanns ett större reformutrymme. Sen kan man diskutera om vi gick för långt. Det tycker jag väl egentligen inte. Eller man kan ta ett exempel, ATP-systemet, alltså den allmänna tjänstepensionen. Den byggde ju på tron att vi skulle fortsätta ha en hög tillväxt på samma sätt som vi hade på 60-talet. Och det har vi inte haft.
Och därför har det blivit nödvändigt att ändra det systemet. Så att det ser annorlunda ut nu än vad det gjorde då. Rekordåren var ju en period då väldigt mycket, nästan allt kändes möjligt. Alltså Sverige hade ju under den perioden en jämn och hög ekonomisk tillväxt på ett sätt som vi inte har upplevt under de senaste decennierna. Var det här en guldålder för Sverige? Och hur mycket tycker du i så fall att det var Strängs förtjänst? Eller surfade han snarare på vågen? Han surfade på vågen. Det var inte bara Sverige. Andra länder hade också en hög tillväxt. Och även om han medverkade, alltså den ekonomiska politiken som han var ansvarig för, var ganska framgångsrik under slut på 50-talet, långt in på 60-talet. Den var inte lika framgångsrik på 70-talet. Och det fanns en föreställning, inte bara hos Sträng utan allmänt, att vi kommer alltid att ha en hög tillväxt och därför kan vi fortsätta reformverksamheten på samma sätt som tidigare. Och det visade sig att det var inte möjligt. Sträng gjorde ju en lång klassresa från fattig Sverige i början av 1900-talet. Och han blev facklig ledare för lantarbetarna. Han var med och avskaffade statarsystemet som var en form av träldom kan man nästan säga. Och sen blev han finansminister under mer än 20 år. Kan man tänka sig någon som skulle göra en sån lång resa i dagens Sverige? Ja, så nu utbildar sig ju folk mycket mer, så att allmänna skolgången, de flesta går i varje fall genom gymnasiet, inte alla. Och ganska många går vidare till högskolesystemet, så att det ser helt annorlunda ut än var på den. Och det är en positiv utveckling. Men det som ju förändring jämfört med Strängs tid är att vi har en hög invandring och har haft en hög invandring. Och det är klart att det är en utmaning för vårt samhälle att hantera detta på ett bra sätt. Men vi kan ju se att det finns både statsråd och andra politiker som har invandrarbakgrund. Så det är klart att vi kommer att se mer av detta i framtiden, det är övertygad om. Och i vilken mån det blir en klassresa. Det är inte samma som Gunnar Sträng. Han, alltså nu har folk möjlighet till en lång skolgång. Så att det är mycket bättre förutsättningar än vad det var på hans tid. Det finns ju många anekdoter om Gunnar Sträng. Han var ju känd för sitt mustiga språk också. Han hittade på egna ord och uttryckte sig på ett väldigt målande sätt. Finns det någon som du tycker är särskilt rolig av eller belysande av det som han är känd för att ha sagt? Ja, det finns ju många sådana historier och jag har återgett en hel del i boken. Men en som jag gillar, det här var tidigt 50-tal. Han var socialminister och ansvarig för bland annat bostadspolitiken som låg då på Socialdepartementet. Och i ett sammanhang där Per Edvin Sköld var finansminister, lika barsk herre som Sträng. Då sa Sträng, det finns de som urgerar en limitering av bostadsbyggandet. Det ska de ge fan i. Och det var ett exempel på en sammanstötning mellan dessa båda kraftfulla figurer. Urgering och limitering, de hade han hämtat själv från engelskan då eller? Det får jag utgå från. Han använde en hel del utrikiska ord som, och det här är ett exempel på detta. Men var han språkkunnig? Han var inte särskilt språkkunnig, han kunde ju engelska, alltså med den skolgången han hade, han fick inte lära sig särskilt mycket utländska språk. Men han tog en del lektioner i engelska och kunde klara sig hyggligt på engelska, men någon stora språkkunskaper hade han inte. Nej, han var väl uttaget väldigt mycket en produkt också av Sverige, att han kände sig trygg inom Sverige och inte särskilt mycket på den internationella arenan, vad jag kan förstå. Nej, men det stämmer. Han var svenskorienterad. Alltså, internationella frågor var han inte så jätteintresserad av. Han reste en del, men inte särskilt mycket. Så att, och han var ju till exempel i förhållande till EU, eller EEC som vi kallade det förr i tiden. Han var ju ganska skeptisk att vi skulle gå in där. Att utlänningar, EU-byråkrater, skulle ha synpunkter på svenska skattepolitiken. Det var han väldigt främmande för. Så han var inte pådrivande när det gällde Sveriges internationella samarbete. Och det var ju först efter hans bortgång som Sverige blev medlem också. Ja, ja. Så att det dröjde ju väsentligt längre. Ja, ja. Och man kan ju säga då också, om man läser din bok och känner till i övrigt, att Sträng fungerade ju väldigt bra ihop med Tage Erlander. Att det var lite av ett radarpar som ledde svensk ekonomi och svensk samhällsutveckling under många år. Erlander var ju statsminister över 20 år också. Men sen gick det ju inte lika bra i samarbeten när Olof Palme blev statsminister. Men Sträng stannade ju kvar under hans tid också som finansminister fram till 1976 då det blev regeringsskifte, då det blev en borgerlig regering.
Men vad var problemet egentligen i relationen mellan Sträng och Palme? Det var tydligen rätt många sätt som de inte gick i. Men jag skulle nog börja med att nyansera din bild lite. Alltså Sträng och Erlander samarbetade mycket, men det var inte friktionsfritt. Det finns åtskilliga exempel på Erlander uttrycker sin irritation över Sträng i sina dagböcker som är oerhört omfattande. Och arbetsfördelningen var ju sån att den verkliga maktspelaren, det var Gunnar Sträng, det var inte Tage Erlander. Man kan nog säga att Gunnar Sträng var i hög grad den som styrde politiken. Tage Erlander var den som förde ut budskapet, om man nu ska förenkla lite. Sen kom Palme in och han var ju inte beredd att acceptera den underordningen. Han ville spela en starkare roll än vad Erlander hade gjort gentemot Sträng. Och då blev det ju gnissel i samarbetet. Så att det är särskilt de första åren så var det ganska tuffa tag. Det blev ju bättre med tiden. Men det var väl också så att Sträng försökte bromsa att Palme blev statsminister. Kanske inte hindrade, det vet jag inte, men han ville i varje fall fördröja det. Ja, det där, jag har skrivit om det och det är Sträng. Det var ju många, eller ja, åtskilliga som ville att Sträng skulle bli partiledare och statsminister efter Erlander. Och en viktig fråga var när skulle skiftet ske? Ju längre tiden gick, alltså ju längre Erlander var kvar, desto mindre chans hade Sträng att bli efterträda honom av åldersskäl. Så att SSU och andra som stödde Palme, de ville uppskjuta det här. Sträng har ju själv förnekat att han någonsin aspirerade på att bli partiledare. Det tror jag kanske inte riktigt stämmer. Jag tror att han noga övervägde detta innan han till sist bestämde sig för att inte kandidera. Det blev aldrig någon fight eller någon omröstning mellan Palme och Sträng, utan till sist så blev det Palme och alla ställde sig bakom honom. Men då hade ju Sträng tillförsäkrat sig att han skulle fortsätta vara finansminister och spela en viktig roll. Men det fanns ju också en skillnad i syn på samhället mellan Sträng och Palme. Alltså, Palme förde ju in en hel del nya perspektiv på 70-talet då, som var moderna vid den tiden, men som Sträng inte omfattade. Var inte det här också en källa till oenighet? Ja, det är klart att det var en stor åldersskillnad, drygt 20 år. De hade helt olika bakgrund. Sträng, som sagt, kom från arbetarklass och ganska usla uppväxtförhållanden. Palme var ju född i överklassen och akademiskt utbildad, men blev då socialdemokrat och radikal och med ett internationellt perspektiv som Sträng inte hade. Så det är klart att på många sätt så stod ju Palme för ett annat tänkande än vad Sträng gjorde. Men var det inte också så att Palme ville påverka den ekonomiska politiken, vilket Erlander inte hade försökt göra överhuvudtaget? Ja, men det stämmer. Palme tyckte, med viss rätt får man väl säga, att statsministern ska ha någonting att säga till om. Han fanns inte i den roll som Tage Erlander hade spelat, utan ville spela en viktig roll. Och under 70-talet blev ju det sammanstötningar om man skulle stimulera eller strama åt det. De hade olika uppfattningar där. Men Sträng på 70-talet, det var väl inte någon riktig framgångshistoria till skillnad från tidigare då? Hängde han inte med i tiden alltså? Ja, det är den minst framgångsrika delen av hans finansministertid, 70-talet, där han under första åren höll igen. Många andra ville stimulera ekonomin, han höll igen. Det talas om de förlorade åren, som i efterhand visade sig vara inte så förlorade. Men sen nästa mandatperiod, 73-76, då brassade Sträng på och stimulerade ekonomin. Och det var ingen motstånd mot det ville alla göra. Men alltså det var, med facit i hand kan vi konstatera att det var ingen lyckosam period för Sverige. Vi hade till exempel löneökningar på 60% på 3 år. Det var ohållbart och det kom ju visa sig efteråt att det gick inte att hantera på ett bra sätt. Så att det var ingen lyckosam period, men Sträng bär inte ensam ansvaret för det. För det var många som drev på i samma riktning som han gjorde. Det här var ju också en period då skatterna höjdes kraftigt. Men tidigare hade ju Sträng höjt omsättningsskatten, det som idag är moms. Och sen, infört den först och sen höjt den. Och sen, det här var ju arbetsgivaravgifterna då som höjdes väldigt kraftigt. Det var väl inte särskilt bra för svensk ekonomi om man ser att vi gick in i kostnadskrisen? Nej, men det är ju en del av lönekostnadsökningarna var 60%. Det var både höga löneökningar i avtalen, det var löneglidning och det var höjda arbetsavgifter. Sammantaget blev det för mycket. Och det
grundlade ju de svårigheter som vi hade att brottas med i Sverige åren därefter. En stor fråga då under Strängs senare period som finansminister på 1970-talet, det var ju marginalskatterna. Och Astrid Lindgren kom ju att spela en ledande roll så där, i kritiken mot det skattesystem vi då hade. Och Sträng uppträdde i alla fall som om man inte förstod någonting av det hon talade om när hon klagade över att hon fick betala mer än 100% av sina inkomster, i alla fall sina högsta inkomster i skatt. Var det så att han inte förstod eller spelade han, tror du? Alltså, begreppet marginalskatt var han ju ganska främmande för. Det har jag egna erfarenheter av. Jag har pratat med honom. Det var efter hans finansministertid. Men alltså Astrid Lindgren hade ju delvis rätt, delvis fel. För att hon sa att det blev 102% marginalskatt. Men det blev inte det, för man fick så att säga tillbaka en del pengar året därpå. Men Sträng, det var ändå det här var en konstruktion genom de Haga-uppgörelserna där Socialdemokraterna hade gjort upp med Centerpartiet och Folkpartiet om det systemet. Så de var ju delaktiga i det beslutet, fast de kurade ju buskarna när Sträng och Astrid Lindgren fightades. Och det misstag Sträng gjorde var ju att han utmanade Sveriges populäraste författare. Om han var formuleringsskicklig så var hon ännu mer formuleringsskicklig. Han förlorade den matchen, och det var en av flera faktorer som bidrog till att Socialdemokraterna förlorade valet 1976. Men borde Sträng, om han hade förstått sitt eget kanske och sitt partis bästa, borde han ha lämnat plats tidigare? Alltså det satt han kvar för länge när han inte riktigt längre hängde med. Det är möjligt. Alltså det kan vara så. Han själv var ju inte inställd på att lämna. Han hade säkert gärna fortsatt ett tag till efter 1976, om det nu inte hade blivit en borgerlig regering. Så att det kan ju möjligen vara en lärdom att sitta inte kvar för länge. Du har ju som sagt en hel del personlig erfarenhet av Gunnar Sträng. Och då tänker jag på att du arbetade under honom, kan man väl säga, som ung tjänsteman i Finansdepartementet först och sen. Efter regeringsskiftet 1976 så var det kanske inte under honom så tydligt, men då var du då på socialdemokratiska riksdagskansliet i opposition och var med och utformade politiken där. Och sen blev du statssekreterare, men då var Kjell-Olof Feldt från 1982 då som var finansminister. Men Sträng var fortfarande med i kulisserna ganska länge. Tyckte du att han fungerade på det sätt ni önskade då, eller var han snarare en bromskloss för förändring? Han var ju fortfarande med i bilden, fast inte lika dominerande som tidigare. Det var ju liksom Kjell-Olof Feldt som blev talesperson i ekonomisk-politiska frågor under oppositionsåren och som sen så småningom blev finansminister. Sträng fanns med, men hade ju inte samma tongivande roll som tidigare. Sen genomförde vi ju i stora skattereformer, dels den så kallade underbara natten, som en skattereform i början på 80-talet och senare århundrade skattereform som genomfördes 1991. Och det kan man ju säga, där var jag delaktig, och det var ju i hög grad ett brott mot den skattepolitik som Gunnar Sträng stod för. Med väldigt höga marginalskatter, stark progressivitet i skatteskalan. Från 1982 då Socialdemokraterna kom tillbaka till makten så blev Sträng ordförande i Riksbanksfullmäktige. Han höll ju fast vid det gamla systemet och ville inte avreglera på finansmarknaderna. Men det skedde däremot efteråt när Sträng hade blivit efterträdd av just Erik Åsbrink. Om man ser på vad som hände sen med facit i hand, vem av er hade mest rätt egentligen? Det här var ju något, alltså Riksbanken, Bengt Dennis som riksbankschef, ville ju avreglera. Så länge Sträng satt som ordförande så gick inte det. Och när han avgick och jag kom in så gick det. Så jag var delaktig i detta, och även Kjell-Olof Feldt som finansminister var delaktig eftersom han så accepterade upplägget. Det här kan jag ta för lång tid att utveckla min syn på detta. Jag kan säga att jag tycker att i grunden var det rätt att avreglera. Däremot kunde det borde ha vidtagits mera åtgärder för att så att säga motverka den kraftiga låneexpansion som ägde rum under de kommande åren. Och det finns flera förklaringar till detta, att vi hade en ihållande högkonjunktur som liksom bidrog till att elda på brasan, och det parlamentariska läget var sånt att det gick inte många gånger att genomföra de åtstramningsåtgärder som borde ha gjorts i finanspolitiken.
Men det får jag uppfatta som en viss självkritik från din sida? Eller? Ja, det är alltid lätt med facit i hand. Men alltså, det borde nog ha vidtagits fler åtgärder för att motverka den här låneexpansionen. Du var förut lite skeptisk till det här att sätta in Sträng i dagens situation. Man kan ändå undra vad han skulle ha ogillat eller gillat om man skulle se på dagens samhälle. Och jag menar, bara ta några exempel så då. Budget i balans, det var ju något som var hans signum nästan, och det har väl sen återkommit. Jag menar, han var väl egentligen en normförespråkare och hade stora krav på ordning och reda redan på den tiden. Ja, på den punkten tror jag inte att han hade haft några problem, tvärtom. Han fick ju däremot han fick utkämpa en strid både mot en opposition som ständigt la överbud, men också mot landets ekonomkår som ju länge förordade att det är bara att brassa på så länge det finns en enda arbetslös och bara rösa på. Och Sträng försökte hålla emot, och efterhand har ju många omvärderat synen på detta. Alltså man kan inte låta budgetunderskottet skjuta i höjden hur som helst. Vi har varit med om det ett par perioder och det blev väldigt stora skadeverkningar av det. Så att Sträng hade inte haft några problem med nuvarande överskottsmål. Däremot var han väl inte någon stor vän av transparens. Han försökte gömma pengar så att inte de skulle komma att användas till nya reformkrav som han inte själv tyckte var... Ja, det var ju ett av hans sätt att hålla emot, att det skulle inte se fullt så bra ut som det verkligen var. Och internationaliseringen, om vi då tar motsatsen, det var väl inte hans grej? Så att säga. Nej, absolut inte. Nej. Men då, hur Sträng borde bli ihågkommen är ju ändå en viktig fråga, och jag antar att du ändå vill bidra till att han blir det genom boken. Så att på något sätt är det ju ändå som svenska folket borde veta vem Gunnar Sträng var, och om han satt upp en bara liten skylt någonstans där han bodde eller något sånt. Sveriges finansminister 1955 till 76, han gjorde det här, punkt, punkt, punkt. Vad skulle man skriva resten av meningen då? Ja, alltså jag ibland har jag använt mig av tre ord som alla börjar på R. Retorikern, reformatören och rikshushållaren. Och det tycker jag sammanfattar rätt väl hans personlighet. Och det är klart att han, men framförallt så han var finansminister i 21 år, han var statsråd i 31 år, det är svenskt rekord. Och det är klart, han var med och formade det svenska välfärdssamhället. Han har kanske spelat en större roll där än någon annan. Du har ju haft många tunga och intressanta uppdrag sedan du var finansminister. Och nu är du, och sedan rätt länge, engagerad för att få till stånd en ny skattereform efter det du var med och gjorde under din aktiva tid i politiken. Och du har även skissat på vad som skulle innehålla. Vad tror du går att åstadkomma under den här pågående mandatperioden? Det finns ju med i januariavtalet mellan regeringen och Centern och Liberalerna att det ska komma en skattereform, men de verkar ganska oeniga om vad den ska innehålla. Det finns med i januariavtalet, men ännu så länge har man inte kommit igång tillsätta en utredning eller vad det nu kan vara frågan om, och det tyder på att man har svårt att komma överens. Och vi ska veta då att januariavtalets fyra partier har inte majoritet i riksdagen, så att alltså den parlamentariska situationen är väldigt svår, och det gör att jag på kort sikt är pessimistisk när det gäller möjligheten att åstadkomma en skattereform. Sen kan sånt här ändras i framtiden, men på kort sikt tror jag det blir väldigt svårt. Men om man bara tar i stora drag, tror du på det här jättegreppet en gång till som ni gjorde 1990, eller kan man göra delreformer som ändå leder framåt rätt håll? Båda är möjligt, men jag föredrar ju helhetsgreppet. Alltså fördel, det går ju fortare om man istället för att man ska beta av en fråga i taget. Dessutom är det, gör du en åtgärd så är det väldigt lätt att se vem som är vinnare och vem som är förlorare. Och förlorarna skriker höga än sky. Vinnarna är mera lågmälda. Gör du många åtgärder samtidigt, förutom att det då går fortare, så blir folk både vinnare och förlorare på olika delar. Så att och det var så det funkade 1991. Och det är en modell som jag tycker man skulle pröva igen. Men blir det inte svårt då även för beslutsfattarna att överblicka vilka konsekvenser man får av en sån stor... Ja, det gick då. Men alltså, man ska ju ha en parlamentarisk majoritet då, och det är svårt att se hur den ska åstadkommas för närvarande. Dagens finansminister Magdalena Andersson, hon är väl också lite uppvuxen i Strängs anda kan man väl säga, genom att hennes förebild har ju varit Göran Persson som i sin tur säkert har lärt sig mycket av Sträng. Vad tycker du att Magdalena Andersson skulle kunna lära själv av Sträng idag när det gäller sin fortsatta ekonomiska politik?
Ja, ordning och reda i statsfinanserna är självklart en viktig del, och det upprätthåller ju hon också. Det är naturligt och så ska det vara. Sen tycker jag att en allvarlig fråga är ju just hur ska vi slå vakt om och utveckla välfärdsstaten? Och för min del så är det svårt att se att det går att göra om vi inte är beredda att höja skatterna lite. Skatteuttaget har ju sjunkit under senare år. Och jag tror att det är svårt att upprätthålla en god välfärd med dagens skattetryck. Alltså, vi får fler och fler äldre människor. Och de äldre vill hänga med i den standardutveckling som de förvärvsarbetande har. Och det är väldigt svårt att se hur det ska förenas med, framförallt med skattesänkningar som ju en del förordar. Om man ser på riksdagen idag och hur fördelningen ser ut mellan olika partier, ja, så verkar det inte finnas någon majoritet för skattehöjningar där. Utan det skulle väl snarare vara kommuner och landsting eller regioner som tvingas höja sina skatter för att täcka alla utgifter de får för välfärden. Är det en bra utveckling? Nej, men alltså jag har svårt att se detta. Vissa partier vill å ena sidan det ska vara mera pengar till polisen, mera till rättsväsendet överhuvudtaget, mera pengar till försvaret, mera pengar till skolan, mera pengar till sjukvården, och samtidigt ska skattetrycket sänkas. Alltså det går inte ihop. Och det tror jag är en viktig pedagogisk uppgift både för en finansminister och för andra att förklara. Vill ni ha allt detta så får ni vara med beredda att betala. Och den insikten lyser tyvärr med sin frånvaro hos en del av partierna. Men är skillnaden idag mot Gunnar Strängs tid att då kunde man förlita sig på en ekonomisk tillväxt som skulle ge resurserna mer eller mindre automatiskt? Idag så går ju ekonomin inte alls lika snabbt framåt. Det var ju en del av förklaringen, men inte hela. Alltså, jag kan ta ett område, försvarsuppgörelser, som jag skrivit om i boken, där Socialdemokraterna gjorde upp med de borgerliga partierna om att öka försvarsutgifterna och att finansiera ökningen, och det gick de med på. Det var en del skattehöjningar för att klara detta. Nu för tiden så ska försvarsutgifterna höjas utan att man behöver bekymra sig om att det ska betalas. Så det tycker jag, det kan ju vara en lärdom från Strängs tid, att visst, vill ni ha de här utgifterna så får ni vara med och betala. Tack, Erik Åsbrink. Tack.